Ska man kunna få sjukvård i vilket EU-land som helst utan förhandsbesked från Försäkringskassan eller landstingen? Det ska EU-parlamentet ta ställning till. Och Jakob ställde en fråga om det. Han undrade om det är bara de rika som får råd med vård utomlands. Anna-Maria Corazza Bildt, Moderaterna. Vad säger du till Jakob? Jag säger att det behövs inte ha förhandsbevis. Det skulle diskriminera för de som absolut behöver någon specialiserad vård och behöver åka omedelbart. Så när de kommer hem, då skulle inte ha möjlighet att ha ersättning. Vi måste ha en solidarisk sjukvård. Det är inte pengar som styr. Det är inte privata personer som skulle betala. Det måste ha möjlighet att det betalas precis som i Sverige. Det är för specialiserad vård, det är inte för normal influensa man tar sig utomlands. Hillevi Larsson, Socialdemokraterna, vad säger du till Jakob? Ja, jag tycker att det är väldigt viktigt att man inte ska behöva ligga ute med pengar. För det är ju både själva behandlingen, det kan ju vara en dyr operation som kostar tusentals kronor. Men sen är det även resan och uppehället när man ger sig ut i Europa. Och då ska man inte behöva själv betala det här och kanske inte ens veta om man får igen det av landstinget till bakändan. Utan allt det ska landstinget sköta och betala i förväg. Och det enda man behöver göra som patient är att ge sig iväg då. För att annars är jag rädd för att det blir en klassfråga. Att det blir gamla, folk som inte har så mycket pengar, funktionshindrade. Då kommer inte de våga ge sig iväg. Vad säger du om det? Ja, det är precis tvärtom. Det ska hända att man måste vänta på att få tillstånd från landsting. Och inte alla har råd att vänta. Det betyder bara de som har pengar, bara de rika kan säga okej, jag struntar svar från landsting, jag bara åker. Och vad ska de äldre och de som inte har råd göra om de måste vänta? Det är för när man har en cancer, när man har typ av sjukdomar som verkligen inte kan ta hand hemma, så måste man bara åka för att ta hand om sig själv. Och jag vill veta att det sjukhuset som jag går i Tyskland, de ska direkt kommunicera med landsting. Jag måste inte lägga ut mina egna pengar. Man måste inte betala när man går till Tyskland. De skickar direkt till landsting och får ersättning sen. Och det är det bästa systemet. Det är för skälet att gå ut och landa är att strunta kö. Annars man vill stanna hemma och ha vård självklart i sin egen språk med sin familj runt omkring. Om man åker ut och landa är verkligen man behöver särskilt typ av behandling. Låter inte det bra? Alltså poängen är ju just att man inte ska behöva vänta. För att det här gäller ju framförallt fall där man redan har stått i vårdkö länge. Vi har ju 3 månader idag. När man har stått längre än 3 månader i vårdkö, det är då man ska kunna ge sig iväg. Och då måste man självklart ställa tydliga krav på landstingen att när någon har stått i en vårdkö i Sverige så länge, då ska man självklart kunna ge sig iväg till ett annat land om det är en kortare kö där. Så det ska ju inte vara något problem. Men det stora dilemmat det blir ju just om man inte ger förhandsbesked och att landstinget i förväg säger att vi betalar det här. För då blir det ju de som har pengar som kan ge sig ut på vinst och förlust och betala det här själv. Och det är just därför det är så viktigt att det är landstinget som ska betala. Men redan idag är det ju så att patienter ger sig iväg på vinst och förlust. Så det är inte omöjligt idag. Och EU-domar hittills har visat att det är helt okej. Så att det är inget som kommer förhindras med det nya systemet. Det viktiga är att se till så att man faktiskt har rätt till den här möjligheten som patient. Man ska inte behöva ligga ute med pengar för det utestänger de fattiga. Men vad är felet då med det här förhandsbeskedet? Vore det inte bra för att vara lika för alla? Man har ingen garanti av hur lång tid det ska ta för landstinget att ge dig besked. Om du har cancer, om du har en stor sjukdom, du har inte råd att vänta från landstinget. Ingen ger dig en garanti att du ska ha svar imorgon. Så det betyder bara om du har råd. Du säger att jag struntar landstinget och jag bara åker. Så man söker vård utomland när vår garanti funkar inte i Sverige. Det är klart att det skulle bli bättre om alla skulle ha behandlats i Sverige. Men det finns särskilt speciell behandling man kan inte ha här. Stämmer inte det att det kommer bli någon byråkrati för landstinget och Försäkringskassan i Sverige om alla ska ha förhandsbesked? Ja, jo, men hur blir det när man sen kommer i efterhand som patient och ska ha in sina pengar? Då blir det ju också byråkrati. Och då blir... Nej, därför det är inte, du måste inte lägga dina pengar alls. Det är den sjukhuset när du ska ha behandling som ska direkt skicka dina papper. Så du struntar alla byråkrati. Det går från sjukhuset eller den specialiserade center. Du ska ha behandling direkt till landstingen. Du ska inte betala ingenting själv. Mm.
Men vi måste ju ändå ha regler för vad landstinget ska betala. Är det skönhetsoperationer utomlands till exempel, så ska ju faktiskt inte landstinget stå för det. Finns utan redan. Det måste ju vara efter behov. Och då är det två kriterier. Det ena är om man redan står i en vårdkö i Sverige. Och när man har stått där 3 månader, då ska man kunna söka sig vidare. Det andra fallet, det är om den vården inte finns där hemma. Det finns ju till exempel nya metoder mot cancer. Det finns behandlingar mot nackskador som vi inte har varit lika bra på i Sverige. Och det är de fallen man ska kunna söka sig vidare. Men det här handlar ju om att slå fast patientens rätt att slippa betala. Redan idag kan ju folk på vinst och förlust ge sig ut och själva betala. Och det är därför det är så viktigt att låsa fast att landstinget ska betala. Och självklart ska det här ske snabbt. Det ska inte vara någon fördröjning. Ja, det är självklart, men det är inte självklart. Det är självklart att det skulle bli snabbt, men du har ingen garanti att det blir snabbt. Och det är klart att när det handlar om liv, om människors liv, man måste bara förenkla möjlighet att gå när den här typen av vården finns. Utan att ha någon massa blankett man måste fylla in först och så in i kö först. Om jag är verkligen sjuk, jag vill bara gå. Och sen, Europaparlamentet har redan fattat beslut att man har möjlighet att få ersättning för en liknande vård hemma. Så du vet redan om du går för skönhetsbehandling, du får ingen ersättning. Du får ersättning för en liknande vård i Sverige. Och det är också väldigt bra för Sverige. Det får, vi kan också ha till exempel några fantastiska universitetssjukhuset. Människor från andra Europaländer som kommer hos oss och kan nytta av vår väldigt avancerad vård. Det betyder mera möjlighet att rädda livet.